Känslan har liksom byggts upp på grund av det. Det här är den killen som din tjej säger till dig, men vadå, han är bara min kompis. Här har ni facit, det här morsan. Det här betyder, det finns inga killkompisar. Varför bestämde du dig för att göra det så här? Hon bara, varför bestämde du för att skämma ut dig så här? Eftersom att jag utbildar mig till läkare. Så kan jag konstatera att den här mannen, han har problem. Åh gud, han kan ut sin tågström av dig. Det är söndag, jag är här med Behrouz Badre. Jag sjunger lugnt idag för jag har ont i hals. Men vi ska kolla på hemliga beundrare. Och jag kan lova att det kommer bli kaos. Låter som jag har gått sönder, eller? Ja, verkligen. Själv? Hur mår du, Behrouz? Nej, jag mår bra. Varför alltså. Du ge blommor med t-shirt, skjorta, ingenting? Nej, därför att man får ge lite ibland och sen så piska och morot som det heter. Om den här videon får 10 000 likes, då Berra kommer få en bukett blommor av mig. Är det i nästa video. Den finaste buketten jag ska baxa själv. Det skulle vara intressant att se vad det har för blomsmak. Ja, otrolig blomsmak. Jag kan hämta till dig och ta en rosa också om du vill. Med det sagt, ny reaktionsvideo söndag. Berra, hur känns det? Nej, det känns bra. Det är ny start på veckan för oss. Det är måndag. Ja. Det ska bli kul alltså. Hemlig beundrare, det är ju lite ett annat koncept. Ja. Jag har inte sett det här förut. Nej. Och jag fortfarande, jag håller på att bearbeta att folk har gått så där 4-5 år utan att höra av sig och sen så ses de i TV. Hemlig beundrare finns med att se på Pluto för er som inte vet. Men det är liksom ett datingprogram där en person är där för att de vill vara där och en person är dit lurad. Det är väl så jag hade summerat det. Och det kommer finnas en länk i beskrivningen där ni kan se mer utav det. Och idag har vi två nya dejter. Mm. Jag vet inte riktigt vad vi ska förvänta oss. Men alltså det verkar som att det är inte så många som bor i samma städer och sånt där. Nej, det är väldigt mycket så. En bor i Kalmar och en bor i Hjalmar. Jag fattar ingenting. Så att själva liksom oddsen är ju ganska dåliga på förhand. Väldigt dåliga odds. Ja, men hur är du själv då annars? Det är bra, det blir lite ris i halsen. Ja. Jag giggar mycket nu, är på turné. Jag kom på mina gig, det är bra fest. Ska du med till Jönköping? Jag får se om jag fan får ihop det tidsmässigt. Jag spelar ju in Bäst i Tes den dagen. Just så att det är om jag hinner fan alltså. Men det kommer redan ha ägt rum när det här sänds, så vi behöver inte ens diskutera. Okay, då vi men ska du med på något annat gig? Varberg borde du följa med på, 22 december. Eller kanske Umeå och Skellefteå 8-9. Också december, mycket bra. Skellefteå? Skellefteå. Skellefteå. Vad gör man där då? Vi får åka dit och fråga. Jag kanske ska fråga Emil Hanshus vad som händer i Skellefteå. Det kan vi också säga, varför vi pratar om Emil Hanshus. Det är för att i morgondagens avsnitt av Då är vi igång. Då kommer han, Norrlands egna Clint Eastwood. Så där skön Harrison Ford. Vi pratar om hans barn och sånt. Det var fan bra. Det var jävligt roligt, det kommer i morgon klockan 16. Men det är sagt, så ska vi sluta prata. Okay. För det här är inte nära och fjärran med Anders Ondermina och Behrouz Badre. Utan det är en söndagsvideo med Anders Ondermina och Behrouz Badre aka BB. Känner du dig redo? Ja, men vill du? De måste just det, vi har våran papperskorg. Våran kvot. Vi måste kärlek. Snälla. snälla, tack så mycket. Vi behöver vi läser alla kommentarer. Vi läser varenda kommentar. Skriv något snällt. Exakt. Inte något taskigt och annat. Det är kallt och grått ute. Vet du vad? Jag läste en kommentar som någon skrev som var så vackert. Någon skrev så här: Behrouz, du är pinnen, Anis är marshmallon och ert content är elden. Respekt. Det där, brorsan. Poesi. Vem var vad nu? Vem var pinnen? Jag var pinnen. Och jag är marshmallon. Så jag är, du är hård, jag är mjuk. Exakt. Och så här, och elden är våra content. Och sen ska jag äta upp mig. Jag vet inte, men det var väldigt vackert. Ja, jag håller med. Jag gillade det. Det var såhär att... Det är konstnärligt. Ja, det var konstnärligt. Mer sånt. Mer dikter, tack. Ja, exakt. I kärleksförklaringen. Okej, vi trycker play. Du ska få ärna att trycka play då. Tryck play och så kollar vi vart vi hamnar. Ja, jalla. Jag heter Rebecka, jag är 20 år gammal. Jag är här idag för att jag är en hemlig beundrare. Och jag är så nervös. Jag är en social tjej, jag är framåt. Jag är inte rädd för att säga vad jag tycker och tänker. Jag har varit singel ett år. Det är skönt att slippa drama, för ibland är det ett förhållande. Men... Här är andra veckan i rad där vi har det som är vad många tror jag tycker är stereotypen utav en vacker svensk blond kvinna. Ja. Vilket är intressant. Ja. Jag vet inte varför jag tänker på det så mycket, men exakt. Här är vi. En trevlig tjej, utåtriktad, hitlurad. Säljare också. Säljare, man hör på henne att hon har lite tugg. Alltså, hon är ändå ganska ung så jag tänker att det kanske är någon som hon har träffat då på någon sån här... Antingen är någon som är från samma ort eller från någon diverse charterresa. Ja, och det kommer någon som
som är från andra sidan Sverige som har träffat mig 16 år sedan. Och, du vet det här är mycket kommentarerna. Det är många i hemliga beundrare som bara vi träffades för 7 år sedan. Och då en var 13 och en var 18. Man bara bror det är något som inte stämmer. Så jag hoppas inte det blir någon sån här skumma grejer i det här avsnittet. Men hon är ganska ung så att det blir kul att se vem hennes kille är. Ja. Ibland har jag varit mysigt med en pojkvän. Faktiskt. Jag heter Micke Bolin, jag är 21 år gammal. Jag är här idag för att berätta för min bästa kompis Rebecca hur jag känner för henne. Åh, bästa kompis. Högt spel kallas det här. Åh, han är också säljare, de kanske jobbar på samma telekombolag. De säljer elavtal och tandborstar och strumpor och grejer. Men problemet är att de är bästa vänner, säger han. Ja, det är väldigt hög risk. High risk, high reward. Det här är som att när du spelar det höga odds. Det, för att han riskerar att tappa sin kompis. Ja, det kommer aldrig bli som det har varit innan. Du kan aldrig gå tillbaka. Nej. Men jag respekterar ändå att han svingar. Ja, undra. Men det känns, alltså, han ser också ut som en PO-deltagare fast han kommer inte med. Det är lite där. Han har liksom frisyren och den här florenskjortan. Ja, jag vet. Och den slita jeans, eller looken liksom. Mm. Det här är också lite för ett tag sedan också. Så ja. Han ser också väldigt snäll ut. Han ser ju väldigt snäll ut. Väldigt snäll. Men det är jobbigt att de är bästa vänner. Ja. För det betyder att han kan inte komma ur det här helskinnad. Jo, alltså han kan okay, om de blir tillsammans. Alltså hon bara, va? Ja. Jag har känt samma sak. Ja. Jag menar bara, det kommer hända någonting. Antingen så blir det så, eller så kommer det gå åt helvete. Ja. Han kan inte gå tillbaka och ångra allting. Nej. Det är helt omöjligt. Det är ganska läskigt, för jag vet inte hur hon ska reagera på det. Men jag får hoppas att hon reagerar positivt. Jag och Rebecca träffades för 6-7 år sedan. Och med åren så har vi blivit bättre och bättre vänner. När jag väl började förstå att jag tyckte mer om Rebecca som kompis. Den känslan när gnistan väl började glöda. Det var otroligt. Det var skönt. Så jag tänker att... Jag undrar, är det ett manus han läser? Nej, jag vet inte. Gnista den glöda, det var otroligt, det var skönt. Det är som att han skrivit en rapplåt innan han kom in. Nu har han läggit sina bars. Bars, bro, vem som det är. Att berätta vad jag känner. Hej! Tja, läget? Bra! Hur mår du? Nervös. Ja, men jag ser det, kom fram. Jag känner på dig. Är han fett lång eller är Malin fett kort? Nej, jag vet inte. Han såg fan lång ut alltså. Riktigt mast. Ja, lite skakig. Lite skakig. Oj! Men det blir kul. Och vem är du ska träffa? Rebecca heter hon. Och ni har känt varandra i 6 år, eller? Mm, 6-7 år. Alltså jag ser att du är lite pirrig sådär. Ja, men det är absolut. Men när du tänker på henne, hur känns det liksom i kroppen? Alltså hjärtat dunkar ju alltid extra. Ja. Så, och fjärilen i magen, absolut. Men hur länge har du känt så här? Ja, 1,5 år ungefär. Oh, så och det... du har inte sagt något? Nej. Varför jag inte sagt för Rebecca jag känner det för att vi har så bra vänskap och jag vill inte förstöra den. Men sen på senaste... Men nu är jag här för att förstöra den ändå, skitsamma alla. Men alltså 1,5 år, det är fan lång tid. Ja, du kan inte gå så där länge och hålla det för dig själv, det är självskadebeteende. Utan antingen så släpper du det och tänker inte på det mer, vilket är lättare sagt än gjort. Eller så gör du något åt det. Jag vet inte om det här är rätt forum dock. Nej, det är ju tufft forum. Man var ju 4 år tidigare än de andra deltagarna. Ja. Någonting har jag ju. Innan så har känslorna blivit mer. Så jag tycker att hon ändå ska få veta det. Vad händer om hon säger nej då? Alltså jag kommer ju bli lite ledsen, lite sårad. Men jag ska ju försöka prata med henne efteråt så att det inte blir dålig stämning mellan oss. Men vi får se. Hur ska han försöka prata med henne efteråt? Nej, det är som att han också accepterat att han eventuellt har gett upp. Han bara, nej, jag vet inte, kommer det gå skit där för jag ska eventuellt prata med henne efteråt. Nej, men det kommer inte gå. Han kommer inte kunna rätta till det här och de ska vara som vanligt efter det. Nej, han förpestar relationen för det. Ja, 100. Om hon fortfarande vill vara vän efter. Ja, men du vill det oavsett. Ja, absolut. Jag vill ju inte förlora henne. Nej. I och med att vi har så... Okej, där måste jag bara säga en grej. Ja. Han kan aldrig vara vän med henne efteråt. Nej. Alltså han kan aldrig bara... Ja, nej men okej, ja, du har inte känsla för mig. Ja, men vad bra, då går vi vänner. Det är lugnt, bror. Jalla, bror. Jag vill inte förlora dig. Det funkar inte så. Utan det där... Han vill ju bara behålla henne då för, av känslomässiga skäl. Ja, det är också så här. När en person säger... Säg att du och jag, vi är bästa vänner, okej? Säg jag är kär i dig. Om jag kommer till dig och säger, Behrouz, ursäktas mig. Jag till dig mycket kär. Jag vill göra älskar dig också. Då kommer du säga... Det är det klassiska så här. Alltså jag tycker du är skitfin, men jag vill inte förstöra vänskapen.
Det är det hon kommer säga. Ja, om inte hon har känslor. Ja. Och beprövar... Men vänskapet där är redan knullad. Ska de sitta sen och prata och hon ska veta att han är helt besatt? Hon ska börja, gick hem med Mats. Ja, nej. Det kommer aldrig gå. Mats, han ska vara skitkul, jag är jätteglad för din skull. Jag kommer gå till en kniv. Han kommer sitta i sin frigobo. Ja, nej, det går ju inte. Nej, det är helt omöjligt. Det är så här seriemördare bildas. Stackarn. Vad tycker du? Kan man vara alltså, vänner där den ena har känslor för den andra? Eller går det inte? Kan jag gå till Bär och säga att vi blir din man? Och han säger nej, vi är bara kompisar. Kommer vår relation någonsin vara sig lik igen? Kommentera den igen. Eller kan han istället komma och säga Björn, jag vill vara din kvinna. Och då kan vi få det att funka. För det skulle jag kunna tänka mig faktiskt. Så det är inget man vill förlora. Men gud vad fint. Och jag hoppas att hon kommer säga ja. Hoppas jag också. Och tänk om hon har gått och varit så här hemligt kär i dig jättelänge. Åh gud, jag blir nervös nu. Tror du hon tänker, men jag tror fan det kan bli tufft. Alltså det är så här, jag hoppas också att hon känner sig bara, va? Har du varit kär i mig? Vi har varit kär i dig hela tiden, ett halvt år. Och chansen att det blir så är en på miljonen. Ja, oddsen är väldigt låga. Ja, men vi önskar dig lycka till, Mickey. Jag tror också att hade det funnits någonting där de emellan, då det hade vi växt fram automatiskt, för de spenderar mycket tid ihop med bästa vänner. Mm. Jag är väldigt, väldigt nervös. Åh, gud. Tack. Alltså, jag har aldrig varit på en dejt innan. Jag vet inte riktigt hur det fungerar. Vad ska man säga? Vad ska man göra? Ska man bete sig? Vem är människan? Är det någon jag känner? Någon jag inte känner? Jag tror bara... Lycka till, vi ses snart. Ja, det gör vi. Tack så mycket. Jag hoppas att den här dejten leder vidare till förhoppningsvis förhållande. Och jag tror verkligen att det här kommer bli någonting. Det är också så jävla sjukt i det här programmet. Att folk kommer in med hopp om att gå därifrån i ett förhållande. Ja, jag fattar. Och han bara, jag känner att det här kan bli... Alltså han är helt optimistisk. Och det måste vi ge han. Vem fan är som jo, dig? Det är bra, men han ser inga... faror eller så här potentiella det gick inte. Det är inte så mycket konsekvens det. Nej, alltså det finns inte 1% av att det skulle kunna skita sig. Nej, och men det är så där man ska ta sig an livet. Bet big, win big. Ja, sen faktiskt. Om det skiter sig, han får hantera det bara. Ja. Jag supportar. Heja dig, brorsan. Okay. Nu ska vi lycka till. Lycka till. Du kommer behöva det. Shit, det är så sterilt där om det sitter också. Det är så här... Abo. Oh my god, okej. Okay. Det här är en tuff reaktion. Det här är en tuff reaktion. Det är inte för att hon gör så här. Utan nej. Det var den här reaktionen på det här. Den där, det var hon andetaget. Hon tittade på och kollade igen för att vara säker på att är det här som väntar en skräck. Det där andetaget, det kändes som att det var kanske nej, inte han för att vi vänner eller för att hon att det sjönk in hos henne. Åh nej. Jag har det här. Herregud, det är mycket. Vet du vad jag tror också? Nej. Tjejer, de vet grejer, okej? Okay? Tjejer är mycket smarta. De är mycket bra med känslor. Vi är män mycket logiska. Tjejer, de är mycket bra med känslor. Tjejer vet. På samma sätt, om man är otrogen mot sin tjej. Alltså, om du kommer hem och varit otrogen mot din tjej. Din tjej, hon vet. På gud, hon vet. Utan att hon har någonting att gå på, hon vet. Det är på samma sätt som så här, typ min morsa, hon har så här, mamma instinkt. Om någonting är fel, då hon kommer till mig. Hon bara berättar vad som är fel. Hon har inte sagt någonting. Jag tror att hon inte har missat att han känner sig. Nej. Nej, alltså jag vet inte. Hennes reaktion var ganska sammanbiten skulle jag säga. Lite avskräckt. Ja, men också så här, det var inga stora reaktioner, men nej. Det var så här, jag vet inte vad, alltså jag vet inte om hon ler och så där för att hon är typ snäll. Ja, eller för att hon är nervös eller alltså jag vet inte om det här var kaos eller inte kaos. Åh gud, vet du. Det är jag som är då din hemliga beundrare. Sjukt. Och du har skjortat på dig allting. Jag har skjortat för mig. Man får vara fin när man träffar dig. Det är det värt. Skärmknutte. Varför? Nej, men... Du betyder mycket för mig, Rebecka. Det är liksom... Jag blir glad när jag träffar dig. Jag är glad när jag är med dig. Det pirrar kroppen när vi så går på stan och allt det där. Lyssna på mig. Oh, shit. Alltså. Bror, han här. Vet du vad jag respekterar med honom? Nej. Han gör inte det här halvdant. Nej. Utan han kommer in dick swinging direkt, han slösar ingen tid. Han bara, jag har på mig skjorta för du är värd det. Ja. Och jag älskar när vi går i stan, det pirrar i magen. Mm. Alltså det,
Ah, nej, han lägger korten på bordet. Ja. Men jag vet inte vart jag har henne. Nej, jag har absolut ingen aning. Hon känns inte som att hon känns mer som att hon är så här obekväm. Alltså, ja, exakt. Åh, oh, då skjortan på det. Oh, nej. Alltså jag får känslan att hon, alltså jag vet inte, det är som att hon är inte helt överväldigad att det här har hänt. Det känns inte som att det här var det hon hoppades på. Nej, kanske. Nej, jag får inte heller den känslan alltså. Men vem ska han överleva? Känslan har liksom byggts upp på grund av det. Men sen när? Alltså det kommer ju låta helt sjukt nu, men alltså det är ändå alltså 1,5 år tillbaks. Det är en längre tid. Men liksom, alltså, det är väldigt långt. Där är den killen som din tjej säger till dig. Men vadå, han är bara min kompis. Det är han här. 1,5 år, mamma. Hon var vänta, bara kompis. Vänta, hon var i relation för ett år sedan också. Ah! Så hon hade sin killkompis. Just det, när tjejen säger han är bara min killkompis. Ah, kill. Lyssna, kolla på den här morsan. Bevis, vad menar du? Han väntar på rätt läge. Han bara stod och backade. Han låg och lurade i buskarna i savannen. Sen han kom fram. Han bara, nu hade din kille och vi hade tjejkull, du och jag. Jag var intresserad av dig. Ja, alla tjejer. Nej, han är bara min kompis. Ja, nej, stel. Här har ni facit. Ja, är vi två här om eller? Nej, här är facit, morsan. Här har ni facit. Det här, morsan. Det här betyder. Det finns inga killkompisar. Bedrägeri. Bedrägeri. Och till alla tjejer som jag sagt, vi är kompisar. Nu ni vet vad det betyder. Du var min kompis. Min broder. Och du har bara varit helt tyst om det. Jag fattar inte det. Det har varit svårt. Det har det varit. Men man får hålla med innan. Han är verkligen guld. Det är en riktigt, riktigt underbar kille. Alltså att få den förklaringen. Det gick rakt in i hjärtat samtidigt som jag vet inte vad jag ska säga. Alltså vet du vem han är? Nej. Ska jag berätta för dig? Han är killen som Gary säger till. Åh, jag önskar jag kunde träffa en kille som var som dig. Ja, exakt. Och han bara, jag här, var det jag? Ja, men så, i alla fall i det här sammanhanget. Ja, men det är jag tror överlag att han är, ja. Så, han är så snällis. Ja. Och då är det lätt att man blir överkörd. Ja, men jag tror så hade hon varit intresserad av honom, då hade väl det här inte gått 1,5 år och de hade promenerat på stan. Nej, det hade hänt på så länge sedan. Det är det jag menar. Det var en kille som jag kan berätta allt för, vet jag här plötsligt inte vad jag ska säga till. Detta är sjukt. Detta är riktigt sjukt. Och vi är så. Jag vet. Alltså det, oh, jag får känsla av att hon är så här. Hon bara, vi är så här. Jag fattar vad du menar. Varför? Alltså förstår du? Jag får typ tvärtom. Att hon är jätteintresserad. Inte jätteintresserad, men jag tror att hon bara säger okej, vi testar. Nej, jag får inte den känslan. Absolut inte. Det är helt sjukt. Nej, gud. Nej, du verkar vara riktigt chockad. Ja. Det var ju ett tag sedan du hade förhållande liksom, så om man tänker på det, jag vet ju inte hur du, om du kanske är öppen för sånt eller... Ja, alltså det är blandade känslor där. Mm. Du vet mitt senaste förhållande. Mm. Det var väldigt mycket drama. Mm. Ja, det var mycket så bra. Ja, precis. Och det är väl sånt som jag är lite rädd för att hamna i igen. Mm. Men jag vet ju att du aldrig skulle svika mig. Det är inte det. Nej, jag förstår det. I och med att det senaste var lite så upp och ner. Så jag förstår absolut hur du tänker. Hanna, jag älskar att han också gjort en analys. Han bara, jo jag vet det förra förhållandet. Gjort en liten powerpoint. Här, han var en dålig kille på Gud. Sen, det här fördelar och nackdelar med mig. Om du väljer mig, då du kan bortse de här grejerna. Han är inte så skön research. Allt han säger, han bara, mitt tydlig. Han bara, jag vet, jag var där. Jag var där. Men jag tycker han börjar krafsa lite nu. För att hon piggar ju upp nu för att säga tack men nej tack, vi hörs, ha det bra, hej. Medan, så han försöker ju bara, det, alltså han försöker bara fånga allt, alla hennes invändningar och vända dem. Redan att bli sårad liksom. Precis. Att vara i en relation, det är någonting jag faktiskt tycker om. Men det finns också fördelar med att vara singel. Där jag känner att jag behöver inte vara rädd för att någon blir arg på mig. För att jag vill gå ut och ta en öl med en killkompis utan att det skulle bli svartsjuka, utan att jag kan göra det. Och bara gå ut utan en killkompis som har bjudit henne till hemlig bundrare. Vad fan, blir du svartsjuk med mina vänner? Vi är på stan och sover ihop, vi är vänner. Ja, du var med under hela den perioden. Jag vet. Och du vet sa ingenting. Nej. Det är ju lite så, du vet, när du pratar om andra killar och alltså den biten som du gör ibland. Så
Alltså det känns ju lite grann. Jag har ju ändå pushat dig liksom. Jag har ändå gett dig förslag och tips vad du ska göra när du... Han bara, jag har ett förslag. Nej, han är inte bra. Skit av honom. Nej. Han är skitdålig för dig. Han... Du förtjänar bättre. Kanske om han är en skjorta eller något. Med speciell frisyr, gärna långt. Jag vet inte. Du får kolla själv, hitta själv. Undrar vart han finns. Jag ska kolla och hålla utkik. Och bara, får jag vilja ha honom exakt som dig? Det är skräck. Men alltså, grejen är så här... Förstår du vad jag menar? Hon är såhär, hon bara, du visste allt hela tiden, ja. Men du sa ingenting. Men det är lite som att han är en infiltratör. Ja, men det är det han är, förstås. Ja. Han är infiltratör. Och hon bara, du sa ingenting. Han bara, Peter Hetsö. Och han blir fett glad, han bara, nej jag vet. Sen, han fattar inte, det är dåligt. Alltså, det var så att han bara, ja, jag spelar bra va? Ja. Men alltså, hon är typ lite rädd för vem är den här killen. Ja, för att hon inte, han har inte ens berättat det för mig. Men det tar ju på mig. Det kan vara att säga. Åh. Och där, mina vänner, så dog den här vänskapsrelationen. Jag för han sa, det. När det kommer att prata om andra killar och sånt, det svider för mig, det ska jag vara ärlig med att säga. Mm. Jag har mått dåligt över det. Mått dåligt, baba. Han lägger mycket tyngd på hennes axlar nu. Plus att också så här, det betyder att det hon tänker att de har haft, det är bluff. Det är bluff. Ja. Och det var det, at this moment she knew. Ja. Alltså förstår du, ja. Det är den känslan. Ja. Poletten föll ner. Jag kände mig. Nej, det ska du absolut inte göra. Men kanske jag som skulle visa tidigare hur jag känner. Jag har aldrig tänkt på det. Nej, gud. Det önskar verkligen att jag visste tidigare. Mm. När jag och Micke träffas så har vi alltid roligt. Han är alltid glad och vi skrattar och ja, vi skämtar och så. Och nu så blev det så himla seriöst. Har du någon gång känt något för mig under åren? De första åren för typ 6 år sedan. Just i början typ? Ja, då var det väl... Jag blev väl kär i dig innan vi blev vänner, kan man väl säga. Mm. Sen då... Men också för 6 år sedan var hon 14 år gammal. Ja. Det är också så här lite skillnad. Ja, och han var 15. Mm. Ja, jag har väl tänkt tanken. Mm. Jag visste inte att hon hade känslor eller att hon liksom var kär i mig då. Jag visste väl att jag hade väl fått vibbarna, men inte att det var så mycket. Det här är ändå, det här ändrar ju... Ja, alltså det är lite till hans favör. Ja, men vad tror du? Jag tror fortfarande inte att hon... Jag tror att hon är skärrad över att deras vänskapsrelation precis åkte ner i papperskorgen. Jag tror att hon kommer säga att vi kan gå på dejt, vi kan försöka göra det. Men hon kommer bara säga det för att vara snäll. För att hon inte vill såra henne i 4K. Och sen så kommer hon bara lyssna, skoja idiot, och den jävla bedragare steg. Lite bedragare. Nej, men jag tror att det här var svårt. Jag fick inte alls en nice känsla av hennes reaktion. Jag tror ändå att Rebecca... vill ta det vidare. Åh, du är så fin, Micke. Jag blir helt till mig. Jag är generad. Ja. Det är varmt. Åh, gud. Hjärtat bankar lika fort fortfarande. Ja, det är mycket att ta in. Verkligen. Bro, han hade inte blinkat en enda gång på 20 minuter. Det är som att han står och väntar på sitt livstids på egen system. Kolla rakt och han bara... Men brorsan, gör en blink. Ja. Slappna av. Han säger det att du är världens bästa kille. Jag uppskattar allt. Nej. Nu kommer MH. Jag önskar en trevlig dag. Vi hör om. Zitch. Han kommer få den största friendzone. En sån i sin tis. Aldrig att han... Att säga så här, du är den bästa killen jag vet. Det är riktigt så här. Det är på samma anledning som han, Katar-killen, kom ut och bara... Today I am a handicap. Today I am... Det handlar om grejerna. Det här är... Linda in i bacon kallas det här. Det här är en klassisk avrundning. Det gör jag. Hon gör det bara snällt. Vänta. Men jag är inte på det planet, så jag känner att jag har känslor för dig. Inte på det sättet. Nej, jag förstår. Jag får acceptera det då. Jag hoppas verkligen inte det ändrar på någonting. Nej, självklart inte. Det kommer inte ändra någonting. Nej. Ni kommer fortfarande vara bästisar och gå och handla på dressband samman. Han kommer gå och tälja kniv nu i friggeboden. Nej. Jag förstår att det kan vara jobbigt för dig. Men jag hoppas ändå att det inte ändrar på det vi har haft innan. Ja. Nej, men det är... Sånt är väl livet. Jag vill verkligen inte såra dig.
Jag vill inte det. Men jag vill inte ljuga för dig heller. Nej, jag förstår. För det är jättejobbigt. Ja. Det är rasat mycket. Jag lovar dig. Vi hörs. Okay. Gör vi. Sköt om det. Gud, det här är som i slutet av Lejonkungen-filmen. Folk där han, när farsan dör och grejer. Nej, det här var hårt. Det här var tufft. Man såg på honom också att det var jävligt jobbigt. Ja, nej, det, han hade ändå... Men det var ju också för att han spelade ett högt spel. Ja. Och han kom in med jävligt mycket hopp. Och det, tyvärr, han bet han ärslet. Jag önskar verkligen att jag bara kunde säga att jag har känslor och vara ärlig med det. Men det går inte. Jag vill inte såra honom mer än vad jag förmodligen redan har gjort. Mm. Det gjorde lite ont i magen. Jag kommer åka hem och försöka inte tänka på det för mycket. Mm. Hela det här avsnittet är fett konstigt. Det är skumt i luften i det här avsnittet. Ja, jag vet. En vänskap kommer förhoppningsvis, om man fortfarande vill, rulla på. Men jag antar att vi kanske måste prata om det. Vi har klarat mycket förut, så jag tror att vi klarar det. På min sida kommer han alltid vara min bästa vän. Jag hoppas av hela mitt hjärta att detta inte ändrar någonting. Det är klart att det kommer att finnas i bakhuvudet. Men jag har inte råd att förlora honom. Okej, det var dejt nummer ett. Jävligt tragiskt avslut, fan. Ja, men alltså det var ändå så här, det var ändå fint att hon kör som bara, men jag har inte råd att förlora honom, jag vill verkligen ha kvar honom i mitt liv. Alltså man hoppas ändå att de hittade en situation där de ändå kunde vara lyckliga på något sätt, hitta någon form av lösning där de det här inte kompisar. Ja, det här inte pajade allting liksom. Ja, men det är svårt. Verkligen. Men jag vill ändå ge till han också, vilket bra krigat. Ja, men det är ändå så här, han hade aldrig kunnat gå runt och inte sagt det där. Nej. Då hade han ångrat sig hela sitt liv. Ja. Så bättre att han fick det överstökat. Ja, jag tycker bara det var dumt att göra det bland åtta kameror på bästa sändstid. Men så känner jag alla de här dejterna, bara så här, varför gör du det här i ett tv-program? Mm. Men det är kanske därför de blir det tv-programmet, för att ingen annan vill göra det. Men vi ska gå vidare till nästa par. Okay. Och vi vet ju inte mer än det vi ska få se nu, så vi trycker play. Okej. Okay. Jalla. Jag heter Ida Stålebring. Jag är 24 år gammal och jag pluggar på läkarprogrammet i Linköping. Jag sitter här idag för att jag har blivit medbjuden på en dejt av någon jag inte vet om det är. Att ha en hemlig beundrare, min förhoppning är att det ska bli jättetrevligt. Men det känns också lite konstigt och overkligt. Jag kan inte förstå varför inte personen bara kan skriva till mig om det är så. Och där har hon en väldigt vettig poäng. Det här känns som den mest riktiga människan som har varit med. Fattar du vad jag menar då? Mm. Det känns inte som att hon har blivit castad för att det är någon jippo. Nej. Utan här är bara en väldigt... Alltså hon tänker ju som en rimlig människa tänker. Jag håller med. Jag funderar mycket på hur det kan vara fram och tillbaka. Och jag har ju mina aningar. Så det ska bli spännande att se om jag har gissat rätt eller inte. Niklas heter jag. Jag kommer från Kalmar, 26 år. Jag är här idag för att träffa Ida för första gången. Jag var med i veckan singel på P3. Då var det några stycken tjejer som hörde av sig till mig. Ida var en av dem. Och så tog vi kontakt och så började vi skriva. Och jag har blivit nyfiken på henne. Så han har varit med i ett dejtingprogram på radio? Veckans singel? Ja, det är nog grej man hade på P3 Radio back in the days. Så han var med ett dejtingprogram där han träffade den tjejen. Nu ska han ta lite nästa dejtingprogram för att fortsätta deras relation. Och hon kändes inte som en så här, alltså hon var läkarstudent. Ja. Hon kändes ändå seriös. Ja, men alltså, ja. Men hon skrev ju ändå till honom, så hon var uppenbarligen intresserad. Ja, men jag undrar, hon bara, varför skrev inte, hon sa ju, hon bara, jag fattar inte bara varför den här personen inte bara skrivit till mig. Mm. Och sagt att hon vill träffa mig. Mm. Ja, det är, ja. Men, jävla konstigt. Men alltså så här... Man verkar trevlig. Var de kompatibla utseendemässigt då? Ja, väldigt. Mm. Och hon ska också flytta till Kalmar.
Och jag är ju från Kalmar, så det känns lockande. Liksom. Också första gången vi har bra grundförutsättningar. Ja, geografiskt, de har ändå alltså, möjlighet att kunna ses. Ja, men jag vill att det ska vara starten på ett nytt kapitel. Liksom. Och att vi tar det här vidare. Liksom. Hej. Hej. Välkommen. Tack. Hur känns det? Det känns bra. Lite nervöst? Nej. Inte alls? Nej. Du ska ju träffa någon du aldrig har träffat förut. Ja, men jag tror det går bra. Okej. Och hur träffades ni? Eller rätt sagt, ni har ju inte träffat. Nej, så hur har ni fått kontakt? Jag var med i veckans singel på P3. Okej. Och då var hon en av dem som tog kontakt. Och hur mycket hörs ni? Varje dag. Gör ni? Ja. Det är ju väldigt spännande. Ja, absolut. Ja, men tänk om det inte klickar nu då? Jag tänker sen när ni liksom byggt upp det här så länge. Ja, men då får jag ju svar på det nu. Då behöver jag inte gå och vänta på lite. Nej, det är sant. Ja, men du dömer det. Vad fattar du det här för? Han, det räcker. Han är logisk man, men Malin, man märker hon är ärrad av att dejta honom. Jag älskar. Jag hade en crush på Malin Graber många år. Är det så? När jag reagerade på det här back in the days. Det var en liten stick också. Alltså, är det så? Jippo. Men jag sa alltid att jag var kär i Malin Graber. Är det sant? Men jag tittar på henne. Hon är så fin utstrålning tycker jag. Fan Malin, alltså, ser du? Är hon gift och grejer? Är hon gift? Ah, ja. Fuck. Okay. Men om du skiljer dig riktigt. Men finns inte du kan göra hemlig beundrare med henne? Jag ska gå i Humlegården. Jag är här uppe med Malin Graber. Exactly. Jag har varit kär i 18 år. Men hon vet ingenting, men vi är bästa vänner. Jag kan vara programledare. Men Alice, vad tror du? Hon har ju man och barn och grejer. Vad tror du ska hända? Ah, men då får jag väl veta det nu då. Vad är det om det blir någonting? Oh, jag kan berätta hur det blir. Är du säker så sjukt? Är du nervös? Nej, jättenervös. Inte alls själv. Nej, vi får se, vi kanske hämtar inte podden och sådär. Ett Malin Graber i Då är vi igång hade varit ett otroligt avsnitt. Ja. Hade ni tyckt det också, då kanske visa er lite kärlek och respekt, tryck på like, kommentera och sånt. Faktiskt, okej. Okay. Malin, vi hörs inom kort. Det vi har gemensamt kanske är att vi har många bollar i luften samtidigt. Vi jobbar kanske lite väl mycket och vi har skojat lite om det liksom. Jag tycker att hon bjuder på sig själv. I och med att vi ska skicka bilder till varandra och sådär liksom. Jag får vara en del i hennes liv liksom. Och bli nyfiken på det. Ja, men jag dras till henne liksom. Även om vi inte har träffats. Vad förväntar du då? Nej, men jag hoppas väl på att hon ska känna samma sak för mig. Alltså det farliga här. Men när det kommer till de här människorna som träffas online. Det är att... Du tappar ju mycket. Ja, men inte bara det. Säg att en person likar en person story. Mm. Vissa människor, de bryr sig inte ens om det. Andra människor bara kolla bror, hon vill ha mig. Mm. Alltså förstår du? Så att hon är så där skickar bilder. Och det han beskriver som vi delar liv. Alltså jag får vara en del av hennes liv. Ja, för henne det kan bara vara det, ingenting. Nej, det är risky business. Sorry, men de pratar varje dag. Det betyder ändå att de ändå har någon form av grundintresse. Ja. Sen är det andra när man ses. Men det hade varit värre om hon bara... Han bara, hon har rånsit i veckans singel, sen har vi inte hört. Ja, jag säger det. Veckans singel, jävla tjejdes program. Veckans singel! Det låter helt olagligt också. Ja, det låter ytterst olagligt. Alltså, jag vet inte om det är det som har gått över till OnlyFans. Den där veckans singel är Peter och kändis. Hur fan fick de igenom det? Sveriges Radio och kändis. Våra skattepengar. Våra skattepengar. Alla från Kalmar ska träffa kvinnor. Fattar, varje vecka ska bara, tyst. Nu kommer veckans singel. Bra, jag betalar för den här skiten. Jag ska lyssna på det här också. Vi ska kolla vem det att hon vill fortsätta träffas. Ja. Så det är det du känner nu? Alltså, ja. Du vill börja någonting med det här? Ja, precis. Det värsta som skulle kunna hända är att det blir tyst och stelt. För det avskyr jag. Och då kommer jag att börja pladdra. Massa konstigt pladdar som ingen förstår. Det är nog det värsta. Känner du dig redo? Ja. Tror du att du kommer bli nervös när du ser henne? Ja, det återstår att se. Jag blir nervös. Ja, men det kan vara nervös åt mig då. Alrighty, vet du vad? Ta ett djupt andetag. Slappna av. Ja, men nu är jag här och jag känner att nu måste vi genomföra det här liksom. Jag kan inte backa nu. Lycka till. Jag ser fram emot det här. Alltså det konstiga här är att de har redan varit med i något jävla datingprogram på radio. Mm. Han har redan gjort det här en gång. Vad ska jag göra igen? Varför skriver han inte bara? Då var det resten, boys, nu är det video. Vad ska jag göra efter det? Det är Cosmonova. 3D-video, han kommer med sådana glasögon och kolla. Tack så mycket. Hej. Kul att se dig. Detsamma. Ja, men när jag såg... Det här är första gången de ses. Ja, det är, sjukt när de tänker på det. Ja, verkligen. Komma ut där bakom gardinen så tänkte jag bara, ja,
Det var ju den jag gissade på att det var. Så det känns jätteroligt att det inte var någon annan. Ja, men det är jag som är den hemliga bunden. Ja, jag misstänkte nästan det. Nästan, du gjorde det? Ja. Tackar. Ja, så varför bestämde du dig för att göra det så här? Ja, men jag tänkte en rolig grej. Hon bara, varför bestämde du för att skämma ut dig så här? Varför bestämde du för att skämma ut dig? Kan du berätta? Jag är mycket nyfiken och intresserad. Hur det kommer sig att du ville skämma ut dig framför alla här svenska folket. Och du med också. Han räckte inte public service det vi har gjort. Det där också är bättre kelp. Man har slösat alla smänger i hans. Skattebetalarna smänger och kollar med produktionen. Han pröjser för den skiten på kärn. Tänk på miljön. Det finns barn som inte har rent vatten och ska bränna 3 miljoner för att säga att du inte tycker om jag. Det räcker. Jag är nyfiken på dig. Ja. Och jag tycker att det är lite konstigt, ja. Såklart, ja, men det träffas så här. Det hade ju känts lite mer bekvämt kanske, ja. Att träffas på ett annat sätt. Ja, men det förstår jag. Det är som att han har kissat på en vägg och polisen har tagit honom. Och de bara, Christer eller vad heter han, Niklas. De bara, du fattar väl att det är folk som bor här, gud, du pissar på väggen, jävla idiot. Och han bara, ja, det förstår jag. Vad hade du tyckt om de pissar i ditt trapphus där du bor? Ja, det var inte bra. Ja, men då har en poäng. Alltså, man märker på honom innan han var helt nervös. Nej, du får veta det nu. Kör vi? Nu han bara... Man märker på att han ångrar sig liksom. Han blev en tax. Han kunde gjort något annat. Han bara, ett annat program eller? Han bara, power it later kanske. Energy. Sätta till något annat program. Han bara, det fel kanal eller? Han bara, ta upp det. Åh, min fan vad roligt. Åh. Det är ju lite stelt än vad det hade varit annars. Jag är ju en riktig babbelkvarn egentligen. Men det blir lite konstigt så här, ja, tycker jag. Så att, Bro, vad händer med honom? Så förstår han bara, jag förstår. Ja, men det är för att han har blivit tagen med Dachle i kakburken. Det var så vänt. Men också, jag gillar att hon bara sitter och förklarar för honom att han är en åsna. Det är det som pågår där. Hon bara, hon har sagt 3 gånger samma sak. Hon bara, det hade ju varit trevligt som folk, idiot. Exactly. Men nu, jag sitter här och är fett obekväm. Det är 17 kameror som är så här i 4K i mitt ansikte. Bästa, hon bara, hur kommer det sig att du valde att göra så här? Det var det bästa. Blir ju kanske inte riktigt samma person som annars, kanske. Prova, vad händer? Ja, men jag blev ju lite nervös. Man verkar lite sur över att jag gjorde det på det här sättet. Då blir man lite obekväm i situationen. Och det är här, brorsan, det är en mås. Han måste äga det. Det är här, brorsan, han är så här onödig kille som har gjort den här vägen, runt 2 i datingprogram. Mm. Jag vet inte, det får mig också ifrågasätta hans intentioner. Vill han vara uppmärksamhet eller vill han faktiskt träffa henne? Men här fan bara, vet du vad, det kanske hade varit naturligare, men det här kom upp, jag tänkte inte säga, jag bara skitsamma, vi kör. Mm. Och vi kommer ändå gå härifrån snart och då det är inga kameran och bara du och jag. Alltså han måste ha den här inställningen. Ja, men jag brukar inte vara så här, jag brukar vara med och säga så här, men du är fan, om du är så här skön. Ja, nu, då vill jag inte ens veta hur skön du är sen! Han måste äga det. Han måste vara lite skön. Som att de har videobevis på när han gick brott någonstans. Och han sitter i förhör och de bara, vi har video på det här när du begår brottet. Och hon bara, det är jättejobbigt, det är 6 kameror. Han bara, alltså det är 7, för det är en där också. Du vet inte någonting på det. Datingprogram räckte inte. Nej. Vi kör dubbel. Hon bara, ett datingprogram räckte inte. Han bara, nej. Så han kom på sig själv att det inte var bra. Han bara, fan. Jag förstår. Abo. Okej, spännande. Vad händer? Ja. Okej, så det är fett stelt. Men alltså, han fick en stroke, eller? Ja, det är kul. Han glömde hur man... Nej, han glömde allt hemma. Ja, när det inte är Peter i singel i Peter, då hade jag... vet inte hur man opererar, tror jag. Nej, alltså, det här, han blev... Och det bästa var att han glidde in. Jag tänkte, han är helt så här världsvandern här. Han bara, nervös, är det du? Ja, men du, tänk om det blir svårt när... Ja, men då, jag får veta det nu. Ja, då slutar slösa tid och pengar och resurser. Ändå så fattas det så här gungstol att han gungar så här. Och helt apatisk. Han måste göra något. Ja, nu är det dags att aktivera sig, och säger så här, fan, helgen,
ge en fyra i min drink än 6, 7, 8 bara så att han får slappna av lite. Ja. Nu, det blir styrelsemöte. Men han måste ju börja pitcha nu. Du är vacker, du är snäll, nej, jag tycker vi har så bra snack, du visar det. Vet du vad han har sagt? Han satt så här. Ja, det är sant. Ja, jag fattar. Nej, och hon har ju blivit, hon sa ju att om det blir stelt så kommer jag tappa det helt. Ja, nej, och det är det som har börjat hända. Det är en lång, det är 90 graders uppförsbacke. Det är det som kallas negativ spiral. Det är korrekt. Det var ju några stycken som hade av sig i förra programmet, Jonna. Mm. Och du var en av dem. Mm. Men jag fastnade ju för dig liksom. Mm. Och tyckte du verkligen intressant. Och sen känns det ju väldigt lockande att du ska flytta till Kalmar såklart. Mm. Ja, det ska jag. Vad är det bästa med mig? Ja, men det är att du ska flytta till Kalmar. Exakt, ja. Och du är rätt bra på att springa också. Ja, och du var en av många andra som ansökte faktiskt till att träffa mig. Så varsågod. Han måste ju bara förklara varför han känner så här. Vad är det med henne? Vad gör henne till one of a kind? Den enda i världen för honom. Exakt. Mm. Kul, det är smickrande såklart. Man är den utvalda. Ja. Ja, men det är bra. Jag vet lite hur du tänker. Liksom. Jag tycker att den här grejen är lite konstig. Jo, men det är väl ganska naturligt att tänka så. Ja, jag var ganska nära på att tagga nej. Ja. Det känns inte riktigt som min grej egentligen. Mm. Okej, vänta, vad är det som händer just nu? Det beror, det enda hon har gjort sedan hon kom hit, det är hon att hon har förklarat att han är dum i huvudet som har hämtat henne till det här programmet. Ja, men också så här, var, alltså... Jag kan inte avgöra vart det är på väg. Nej, men det känns som att det är riktigt nedförsbacke, för att hon, det är som att hon innan, jag fick inte känslan av att hon, jag fick ändå känslan av att hon tänkte så här. Det här ska bli kul lite och det nu är det som att hon börjar ångra sig. Nej, hon är typ äcklad av situationen. Ja, men det är någonting som alltså, hon är typ oroad känns det som. Ja, men typ såhär, och hon blir lite vakvar här. Nej, alltså det här är som när man, om man ska typ såhär, ska tjuvröka. Mm. Så hon tog två blås och hon bara, fan nej jag vill inte göra det, jag kommer ringa mina föräldrar på skolan. Ja, hon börjar ångra sig. Ja, det är så det känns. Det är som, exakt. Och han får försöka. Han bara, okej, okay. Han bara instämmer. Han bara, jag förstår. Ja, jag förstår. Han absolut. Absolut. Det sjukaste är att han har sagt, jag fattar hur det går. Han fattar ingenting, brorsan. Han fattar ingenting. Noll fattar han. Om du är säker på att fattar han, men jag fattar. Själv. Nej. Och så blev jag så himla nyfiken. Så att, då var ju tvungen att vara med ändå. Ja, nu är jag. Och nu är jag, precis. Svep. Är du nervös? Ja, men nu blev det. Jag har sagt hela dagen att jag inte är nervös. Ja, men jag behöver nog ta en paus. Mm. Okej. Okay. En paus? Det här måste ju vara att produktionen har sagt till honom att säga så här. För att han ska gå ut nu och prata med Malin. Ja, men det är lite stelt. Han bör väl ställa frågor och inte sitta tyst. Jag tycker ju... Det är personen som har bjudit in, då är det den personen som får se till så att det blir trevligt. Alltså hon är den rimligaste deltagaren av alla vi har kollat på i alla program någonsin. Hon säger det vi brukar säga. Som är såhär, brorsan ställ frågor! Du har bjudit hit där, vad fuck väntar du på? Faktiskt. Men hon säger alltid åt oss, vi behöver inte säga något. Jag hoppas att Malin kommer och ställer mig frågan för så att det blir någonting av det. Hej. Hur känns det nu? Ja men nu är jag lite nervös, eller lite stelt. Det var jättehärligt att du blev nervös tycker jag. Ja. Men du känner att det finns kemi? Ja, men man känner också lite att hon är lite alltså, hon tycker det här var lite jobbigt. Ah. Han tänkte säga besviken. Ja, alltså han klippte sin... Alltså jag tror att han känner att han trodde att hon hade hoppats att det skulle vara någon annan. Tror du? Annars säger man inte besviken. Ja. Ja, men jag vet inte. Hon sa ju ändå så här. Hon bara, ja, det var som jag trodde att det var du. Sa hon ju. Ja, det är sant. Ja, så, jag vet inte. Men han måste bara... Brorsan, kör nu! Ja, det räcker. Alla är bästa försvar, det räcker. Exakt, du är ändå här. Ja, faktiskt. Du har slösat allas tid. Du har slösat våra tittarstid också, brorsan. Du har slösat allas budget. Det finns inte mycket pengar, brorsan. Inflationräntan är 5,8%. Brorsan, börja jobba nu. Ge oss avkastning. Brorsan, gick också till dörren. Så gå till Malin Kramer för att vara coaching. Vad kan du själv? Bro, vi börjar tappa kommentarer, följare, likes, allting. Börja leverera nu, brorsan. Det är trött på det. Social, någonting. Hon sa ju också att såhär, men vi hade kunnat träffas lite mer privat. Liksom. Ja. Det är klart att man vill inte göra någon person obekväm. Nej. Nu, om det är så att du gillar henne, då måste du köra någon liten in och vara lite smooth här. Ja. Du måste ju ge henne en komplimang. Och sen får du väl... Fråga om ni ska ta dejten till nästa nivå. För det är väl det du vill? Ja, absolut. Du vill ju nu att ni ska börja träffas. Ja. Ja. Jag är lite sugen på frågan om vi ska hitta på något redan idag. Liksom. Ja. Okej, okay. Gör så här. Gå in nu och så tar ni med storm. Ja. Absolut. Mm. Han bara, inga problem. Malin, hon vet att hon är en smart kvinna. Hon vet att hon skickar honom rakt in i elden. Han kommer flyga ner. Handlös, tinglös.
Ingen skit som slösar in tid. De håller inte att han okej, Lisa, gå in. Det är enkelt, jag svär. Säg komplimang, ta henne med storm, sen sticka härifrån. Ja, bara kör det. Vi har tänkt att vi inte kommer på banden när kameran blir springa. Det räcker nu. Nej, alltså, man märker att hon börjar också bli... Hon bör också bli trött på den här situationen. Men alltså, kolla, han måste gå in nu. Och leverera. Riz, alltså, han måste hämta W. Riz. Det han har för, alltså det som talar för honom, att det kan bara bli bättre. Och nu var han en seg kommer bara bli positiv. Så börja nu snärja och berätta vad du känner för henne. Ja. Säg, han hade inte gjort någonting. Säg någonting. Hittills har han bara slösat tid. Ja. Alltså 110%. Ja, ja, ja. Också att han bara, ja jag ska ta en paus. Och så ska jag gå och pep talk med Malin Graven. Det är så jävla konstigt. Och så ska han komma och säga allting som Malin ska gå på honom. Han bara, jag ska säga så här. Nej, han bara, jag tycker du är bättre än MBH Malin. Vi får se vad som händer. Den där promenaden tillbaka, den är så fucking stel. Välkommen tillbaka. Tack. Ja, men vad känner du då? Hur är dina känslor? Vad tänker du? Ja, alltså jag tycker fortfarande att det är lite konstigt. Ja. Att vara med på ett sånt här. Jag hade hellre träffats själv. Ja. Men... Nu, det är samma konversation som äger rum igen. Han bara. Vänta, jag ska ha jag kommer sen. Jag ska inte gå och prata igen. Han kommer in och bara, vad känner du då? Tycker att det är bra? Hon bara, nej det är skit. Som jag sa förut. Han bara, ingen av det här är tre minuter i fucking hos. Han bara, shit ja. Han bara, håll den tanken. Vad är det? Jag fan ska säga det eller? Alltså, jag fattar inte. Jag trodde han skulle gå in och bara, okej, vet du vad? Jag tycker du är skitsnygg, skitnice. Jag vill hitta på någonting redan idag. Jag är nervös, jag tänkte så här, du var så vacker. Jag vill hitta på någonting. Jag vet att det här var lite konstigt. Men jag tänker så här, jag vill göra något annat. Jag tycker si, så. Vi går och kör escape room. Ja, vi kör escape room. Och så skiter vi i det här. Vi gör som du vill istället, det är bättre. Exakt. Jag vill inte att du ska vara obekväm, jalla, vi kör. Får se hur det går. Eftersom att jag utbildar mig till läkare och det kommer att kunna konstatera att den här mannen har problem. Det kändes som att jag utbildar mig till läkare. Jag kan konstatera. Hon bara, jag kommer skriva en remiss. Han är diagnostiserad. Oh my god, han kan lämna ut sin tvångströma. Efter 20 år utbildar mig till läkare, då har jag sett avvikande beteenden i den här kurvan. Polis. Det kan vara tufft, så då behöver man ha någon som är, ja, men som är stabil, om man ska vara med någon. Alltså, du har ju berättat för mig att du tycker att dina kompisar, att de tycker att du jobbar för mycket. Ja. Är du någonsin ledig? Ja, nu är jag väl typ ledig, eller? Nu jobbar jag inte. Ja. Men jag är dålig på att vara ledig. Men... Mm. Och hur tänker du då liksom med det här? Ja, men alltså, fastnar jag för någonting eller någon person så ger man ju in i det. Liksom. Mm. Lägger tid och energi på det. Prioriterar bort annat. Alltså, jag tycker att du verkar trevlig när vi har så skrivit och pratat. Och det är ju svårt att få en bild av vem du är här och nu, såklart. Men det är klart jag vill träffa dig igen sen. Ja. På riktigt. Ja, men absolut. Jag tänker att nu är vi ändå här i Stockholm tillsammans. Jag har ändå åkt några timmar. Ja. Om vi skulle gå och käka lunch eller något. Ja, det kan vi absolut göra. Ja. Jag måste dock åka hem ganska snart, för jag ska på fest. Men du kan... Hon ska på fest? Klockan vid lunchtid? Ja. Men hon ska åka hem först i Kalmar 6 timmar. För att sen gå på fest, tror jag. Men han kan få följa med. Ja. Så snäll är jag. Ja. Ja, men det känns ju bra. Eller hur? Det känns ändå som att han har funderat över hur han ska prioritera om han har ett förhållande. Och bara det är ju ett steg på vägen. Alltså allt det här är väldigt konstigt, okej? Okay? Först han kommer in som en riktig struts och har inte koll på någonting. Och han sitter där och bara, jag förstår. Och sen, hon bara, det är fett konstigt här. Hon bara, alltså, du vet, du kunde bara träffat mig som vanligt folk. Varför gör du så här? Varför är det så här konstigt ens? Och inte nog med det, hon bara, som läkare, jag kan, tyvärr Sverige, jag har dåliga nyheter. Nej, jag kan meddela, han körde inte frisk. Det går från alla de här grejerna till arbetsintervju. Nej, och hon har skällt ut honom i 30 minuter. Sen så bara, men jag har sett framsteg. Ah. På att han
kan tänkas annorlunda så nu vi ska dra på fest. Jag fattar, alltså det var ju bra att hon gjorde det. Ja, men det är kul för dem. Jag såg inte det komma någonstans att hon skulle bara vända så där mycket. Nej, men han hade killar inte hunnit säga tre ord. Hur har hon avgjort det här? Men också så här att hon bara, men för hon är ju rimlig. Ja. Så här, alltså hon för sig på ett sätt som är väldigt pedagogiskt. Mm. Och det går ändå inte in i hans huvud. För hon bara säger, men du berättar ju att du jobbar hela tiden. Mm. Hur har du tänkt med det här? Är du någonsin ledig? Mm. Och han bara, jag är ledig nu. Ja. Själv? Alltså, ja, och hon bara, alltså, ja. Och sen så bara, men hur skulle du bara, nej men om jag fastnar för någon. Hon bara, ja men han visar, han har ändrat sig, det är bra. Alltså jag fattade ändå inte det. Nej. Alltså jag trodde hon skulle bara, är du seriös med det du sa precis? Gå och prata med Molly och gå tillbaka. Men grejen är att det som är nice är ju ändå att jag tror ju att han bara blev tagen av stundens allvar. Jag trodde han var redo att hon skulle bara, vad fan gör du? Utan skulle nej. Han trodde väl att han skulle komma in sig självsäker och styr upp där. Sen det blev omvänd situation. Och hon blev hans förmyndare. Men jag tror att när de går på fest och grejer, då kommer han slappna av. Ja, det tror jag också. Om man bara fortsätter så tror jag att då kan det nog bli bra. Vad skulle du säga på festen? Vem är jag då? När jag kommer? Ja, alltså de flesta vet att jag har varit här. Ja. Så är det väl min dejt? Mm. Skulle jag väl säga. Ja. Ja. Känns det okej? Okay? Ja, absolut. Ja. Så får vi väl se. Ja. Vad som händer med allt. Mm. Ja, nu går vi då. Ja. Jag måste bara säga en grej. Jag tycker ändå att han är lite gullig när han är så här, alltså när han är helt handlingsförlamad, men när han är helt, alltså han är så nervös och inte klarar av. Ja. Alltså jag gillar att han blir ändå lite gullig i det där. Ja, men han blir också, det blir lite, man vill ge henne en hjälm typ. Eller? En hjälm. Ja, men jag är så han inte ramlar och jo, men jag fattar vad du menar, men jag tror att det här är bara för att han blev tagen av stundens allvar, men det blir lite gulligt ändå. Att han liksom bara, han tycker om henne så mycket att nu han är så här. Och det är nice att hon, jag tycker inte alls hon blev så här babblig och sa konstiga saker. Hon blev helt rimlig. Hon är den rimligaste jag någonsin. Det var hon som räddade upp hela den här dejten. 100%. Och det var lite nice då att hon kunde vara så här, för det kändes som att hon tyckte att han var gullig. Alltså grejen är så här, han här känns som en person vars flickvän kommer också vara hans mamma. Okay. Förstår du? Ja, alltså om han fortsätter så här. Men jag tror inte han är så här i vanliga fall. Jag tror bara att det blev kameror, det blev allting, förstår du? Ja, kanske. I vilket fall, kärleken är det finaste vi har. Och vi är glada för er skull. Vi hoppas ni gick på fest, sen ni gick hem. Sen kanske skaffa barn, vad vet jag. Mm. Men det är därför att vi kommer av den här dagens video. Har du något att tillägga? Det var jävligt kul idag. Det var mycket roliga ögonblick. Veckans singel alltså, Peter. Ja, Peter är en riktig skattefiffa. Är det mina pengar går till? Jag ska göra revidering. Men vi är tillbaka nästa söndag som vanligt. Imorgon då är vi igång med Emil Hanshus. Massa andra roliga videos kommer i veckan. Och vi ses helt enkelt då. Tack för er kärlek. Tack för er support. Och vi ses. Nej, vi ses. Mother Baba. Hej, hej, hej. Okej.